Hans Erik. Ursäkta, bor du här? Ja, jag vet. Vet du någonting om mannen som bor här? Vet du någonting om han är hemma, Hans Erik? Du känner inte honom. Med det här bygget så ska det betyda att mobbarna ska få en riktig snyting. Helst att mobbarna får in i väggen flera gånger om. Det var rätt åt dem. Det var inne i Fittja centrum som frågade om jag kommer från Mars. Nej, Jupiter sa jag. Jag kom därifrån nyss. Och nu ska jag åka tillbaka till Saturnus. Åh gud, vad det är kul att svara tillbaks. Så tjejer är inget för dig? Nej. Nej. Det som spelar ingen roll. Om de är nakna eller påklädda eller vad. Vad blir om det? Och farsan och morsan då sa att det är rudigt där med tjejer. Det ska du vara väldigt försiktig med. För de ska ha parfymer, de ska ha ringar, de ska ha pustar och kyssar och kramar och så vidare. Så jag aktar för tjejer. Han var som Blue Baby. Han var som hjärtfel. Ja, ja! Ja, ja! Men varför inte? Det är en jävla idiot. Vad fan, så jag ska inte ha på sig det. Sparka ur din farsa ur bubblan.